Ja, en annan liten grej som man behöver tänka på, vilket jag inte tänkte på nu då, det är att man ska inte liksom titta in i solljuset, in i solen för mycket i kameran, därför man blir totalt bländad verkligen. Ni ser de härliga björkträden här. Här finns ju goda möjligheter att göra något riktigt läckert och få till den här solstrålarna som sticker utåt. Hallå allihopa! Äntligen har det kommit lite snö här i Göteborgsområdet. Jag tänkte jag skulle kommit ut lite tidigare faktiskt på morgonen, men det var det så att vi skulle iväg och storhandla och lite sådär först. Så att det blev först nu på eftermiddag. Så det blev en liten fotoutflykt. Men ett tag var nästan att jag skulle skippa och gå ut, men när jag tittade ut genom fönstret så såg det alldeles för härligt ut. Så att, ja. Nej, men vad är planen för idag då? Det är ju faktiskt att försöka få till sådana här riktigt snygga ljusstrålar från solen. Du vet, de här när man lägger solen bakom kanske ett litet träd eller man döljer det lite grann. Men så låter man ändå solen titta fram lite grann. Och då kan man få till de här sådana starburst grejerna som helt enkelt bildar ljusstrålar. Hur kan man få till de här ljusstrålarna? Det är inte helt uppenbart, för det hänger faktiskt ihop med antalet bländarlameller och sånt i objektivet. Och vilken bländare man använder. Så att om objektivet har udda antalet lameller så blir det dubbla antalet ljusstrålar från solen. Så har man ett objektiv som har 8 stycken bländarlameller så får man faktiskt bara 8 strålar från solen. Har man däremot 9 bländarlameller så får man 18 strålar ut från solen. Det är inte alla som känner till det faktiskt, men så funkar det. Ja, det är lite klurigt det här, så jag tar det en gång till och med 2 exempel. I första bilden har jag använt ett Canon EF 2870 2,8L objektiv som endast har 8 stycken bländarlameller. Och som ni ser så ger det då endast 8 ljusstrålar ut från solen. I bild nummer 2 har jag använt mitt Canon EF 2470 4,0L som har 9 stycken bländarlameller. Och som ni då ser så ger detta 18 ljusstrålar ut från solen. I båda fallen har jag använt stort bländarvärde, bländare 22 i båda bilderna, vilket alltså är en liten bländaröppning. Till skillnad från ett litet bländarvärde på sig 2,8, vilket då är en stor bländaröppning. Jag gör så att jag går bort efter kanten här efter öken efter vassen, och så går jag in på strandkanten där borta där det ligger det står träd och sånt. För då blir det faktiskt lättare att få till de här stjärnmönstren som jag är ute efter. Så att jag tar mig dit bort, går i land igen från sjön här, och så då tar jag lite kort här så ska jag visa hur det blir när man ska få till det här stjärnmönstret. Så vi syns snart igen. Det var faktiskt så att jag smyger mig in på den här bryggan. Eller jag går nog vid sidan av bryggan faktiskt till och med. Upp för där borta så är det en massa härliga björkträd som ni ser där. Och det blir ju perfekt om man ska skapa sådana här häftiga stjärnmönster. Och hur var det nu igen? Hur skulle man få till så många strålar ut från solen som möjligt? Det handlar dels om det första att man behöver en liten bländaröppning, alltså ett stort bländarvärde, typ 20-22 eller något sånt där. Men sen handlar det faktiskt tyvärr om hur många bländarlameller objektivet har. För har du udda antal så får du dubbelt så många stjärnstrålar ut från solen. Alltså 9 bländarlameller ger 18 strålar. Har du 8 bländarlameller så ger det faktiskt bara
8 strålar ut. Ja, vi testar lite grann. Nu tror jag att jag får till ett par riktigt läckra bilder faktiskt. Jag har fått med ganska många björkstammar i. Och sen så hittar jag där björkstammarna står ganska tätt. Och där blir det riktigt läckert. Ja, ni ska få se den bilden sen. Häftigt. Det gäller att sätta så att solljuset verkligen kommer in exakt där man vill ha det. Så man får nästan liksom väldigt försiktigt nästan vagga sig in i kompositionen så att man lite långsamt bara kör kameran i sidled. Och så trycker man av precis när solen hamnar på rätt ställe mellan träden. Men precis titta fram bara. Det är då man får de här bästa effekterna. Det blir riktigt läckert faktiskt. Och det gäller ju faktiskt att komponera bilden. Man får inte glömma det. Det är lätt hänt att man bara liksom stirrar sig blind på att få till själva solstrålarna rätt. Men det gäller också att få till en bra komposition av bilden. Så att ja, men det är som alltid. Man får leta runt. Och första bilden man tar blir antagligen inte den bästa. Utan fortsätt leta motiv och försök att hitta ett bra ställe där solen sticker in. Jag var ju tvungen att plocka fram ett favoritobjektiv. Canon EF 135 mm 2.0 L. Alltså vilket magiskt objektiv. Ja, hur som helst. Det objektivet jag körde med innan, det var ett Canon EF 2470 4.0 L. Och det har 9 stycken bländalameller. Vilket då gör att man kan få 18 solstrålar ut från solen, som ni ser i bilderna. Det är otroligt läckert. Snacka om att det blir effektfullt. Ja, det är underbart. Vilken eftermiddag och kväll det blev. Helt fantastiskt. Så, men jag kör vidare en liten stund till så ser vi vad jag kan hitta för någonting. Vi kommer väl ihåg också vikten av att titta på hur bakgrunden blir när man är ute och fotograferar. Så att man inte bara tittar på förgrunden och glömmer den viktiga bakgrunden. För jag tycker att både bakgrund och förgrund är minst lika viktiga. Som den här bilden till exempel. När jag lägger de här vasstråna, guldfärgade vasstråna. Och sen ser ni bakgrunden där med träden, hur den jobbar sig upp bakom. Det är noga genomtänkt faktiskt. Fortsätter min vandring lite grann bortåt igen här. Jag ser bakom mig där. Det är både full aktivitet i skridskoåkning och det är söndagsflanörer som är ute och promenerar. En och annan skidåkare som snabbt har kört upp ett litet härligt spår. Har du sett den där läckra vassen här på sidan också? Ja. Kolla vad fint. Solen ligger på och det blir alldeles guldfärgat verkligen. Så himla läckert. Ja, jag tänkte jag skulle ta mig in här borta i vasskanten där. Upp på den där träspången som går här runt ökärn. Så ser man kan hitta någonting om det är läckert där. För nu ser ni ju solen där borta. Den liksom tittar ju fram där igen eftersom det går ner lite grann i träden där. Men kolla det här. Kolla, det är vasstrå som sticker upp där. Ja, det där måste jag bara göra någonting läckert med. Alltså kolla in den krämiga bakgrundsskärpan det blir.
Jag säger bara bländare 2.0. Here we go. Det blir så jäkla läckert. Ja. Det är dåligt. Lite svårt att ta med en hand. Men det gör ju bara för att få till en lite bra bild där. Ja, det blir riktigt läckert. Jag lägger ut en bild nu direkt så ska ni få se. Jag tänkte jag får stå och kolla lite grann för att nu kommer det en liten skidåkare så det är nästan som att gå på skidtävling. Ja, det ser ju fantastiskt härligt ut. Man kanske skulle plocka fram sina här gamla skidor och se om man kan komma ut lite grann. Det är ju rätt skönt. Så, jag tar mig inåt här in på land igen. Upp på den här spången som går runt Ökärn. Vilken grym kväll det blev, eller eftermiddag. Det är rätt så fint ljus också. Sådär ja, det var allting för denna lilla fotutflykten. Och jäklar vad det knarrar under fötterna, jag får lust att stå still här. Ja, men det var allting för den här fotutflykten. Jag hoppas att ni tyckte det var trevligt att komma ut i det varma vinterljuset. Och hoppas att ni gillar den så får ni gärna prenumerera på kanalen, trycka tumme upp och så vidare. Ja, ni vet hur det där funkar. Då blir jag superduperglad om ni vill det. Men ha det gött, så syns vi snart igen. Hej då!